tretton ul nio i matet ett bi, tretton tretton i matet a röd, tretton fjorton i matet a gul. Att säga en, Jennys farmor har sytt ett lapptäcke. Hon påstår att 2/9 av lapptäcket är grön. Ska vi se. Ska vi titta, förklara varför hon har fel. Ska vi kolla kanske. Hur stor andel är det? Kanske grön där. Jag fortsätter här. Fortsätter där. Så har jag 1, 2, 3, 4. Eller 1, 2, 3. Så är det 3. Sätter A där. 3 av... Oj, vad har hänt nu? Så är det 3 av... 3 av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 tiondelar. Inte 9. Jag ska räkna en gång till. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var 10. 3 tiondelar istället. Hur stor andel av täcket är grönt? Grönt, det är det 3 tiondelar. Och i C, hur stor andel av täcket är blått? C, så har vi 7 tiondelar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tiondelar.